Hej, Titti Wahlström heter jag. Jobbar här på Högskolan Väst. Och jag vill passa på att önska dig varmt välkommen till oss. Vet du att omvärlden är en del av din utbildning här? Det låter väl intressant, eller hur? Under din studietid här så kan du utföra många olika uppdrag eller engagera dig i olika frågor som känns viktiga för dig och för andra. Förutom att du då lär dig nytt, nya erfarenheter får du, du berikas, så gör du även gott för någon annan. Du kan till exempel ta ett uppdrag som är mentor för medstudent eller ett barn. Du kan vara biblioteksvärd, du kan leda studiepass eller engagera dig i kårens viktiga frågor. Ja, det finns lite olika möjligheter för dig och jag hoppas att du ska finna något som är intressant. Det kanske inte är det första du tänker göra, men titta gärna på bilagan här jämte så ser du vad som finns att göra. Och så tar du en funderare och hör av dig om du har frågor. Som sagt, varmt välkommen! Hejsan, det var André här, studentstöd och bibliotek. Varmt välkomna även från min sida. Ja, det är precis så som min kollega Titti sa, att vi på Högskolan Väst tycker att teoretisk och praktisk kunskap går hand i hand och att de ständigt går in i varandra. Och det är just det vi tycker ska utmärka din studietid här på Högskolan Väst. Ha en bra start på terminen nu.